Forte at Nolnillo, en fabrik producerar 20 000 glödlampor per dag. Vid en kvalitetskontroll under en dag testades var 25:e lampa. Av dessa var 3 lampor trasiga. Vilken är populationen och hur stor är den? Populationen är 20 000 per dag. Så alla glödlampor som de producerar per dag. Så just nu är det 20 000. Vilket är stickprovet och hur stort är den? Stickprovet är var 25:e lampa. Okay. Så det, hur stor är den? Så kan vi, om jag skriver B här då. Så har vi 25:e, var 25:e, 20 000. Dividerat med 25. Vad blir den då? 800, eller jag vet inte. 20 000 dividerat med 25, ja, 800 då. 800 stycken är vår stickprov. Se, under en veckas under en arbetsvecka, 5 dagar då, levereras alla producerade lampor till en varuhuskedja. Så om vi har 20 000, multiplicerar med 5 dagar, så har vi 100 000. Ja, 100 000. Glödlampor då. Hur många av dessa lampor kan förväntas vara trasiga? Så om vi tar hur många procent är det per dag? Så 800, nej förlåt. Det var fel av mig nu. Har vi 3 av 800 ska det vara. 3 stycken. Det här är C. D. N. 3 stycken var trasig av 800 som de har testat. Är det 0,00375 tror jag. 3 dividerat med 800, 0,00375. Därför 3 åttondelar är 375 och 100 till. Så därför jag har lagt 2 nollor till. Ja, då har vi 0,0035. Det skiftar mycket på min penna just nu. Ni får ursäkta mig. Det är utanför min kunskap just nu, hur man hanterar det. Multiplicerar med 100 000. Så om vi tar 6 gånger, så har vi 1, 2, 3, 4, 5. 5 gånger. Så 1, 2, 3, 4, 5. Så det ska vara 375 stycken förväntas av den här 100 000. 375 är förväntas att det ska vara trasiga.